tag, det är ändå är det under betalt. Om du kör snabbt, korta mudar eller under som mat. Oavsett så är vi kungar idag. Då var tredje perioden slut och även så matchen. Den tredje perioden slutar 4-0 till Växjö Lakers och skotten var 13-2. Totalt slutar matchen 12-2. Och skotten är 5-46-12.